För de som inte känner till det sedan tidigare, vad är det Sedana Medical gör för någonting? Ja, vi är ju idag ett medtechbolag, ett svenskt medtechbolag som bygger på en svensk uppfinning. Vi etablerades 2005, men vi är också på väg in att bli ett läkemedelsbolag. Och vi jobbar inom ett område som heter inhalationssedering för intensivvård. Och det bygger då på alltså sedering i sig är att man sänker medvetandet på en patient som ligger i respirator för att kunna klara av den behandlingen. Och dagens standardbehandling är gamla intravenösa produkter, många gånger narkotikaklassade produkter som har ganska stora problem. Både med tiden till uppvaknandet, de skapar toleransutveckling, biverkningar såsom delirium. Man har också faktiskt sett en ökad risk för mortalitet. Inhalationssedering är en betydligt mycket bättre behandling. Problemet är att den inte har funnits tillgänglig för intensivvården tidigare. Och den har inte fullt ut varit registrerad som terapi. Och vi som bolag, vi har då 2 produkter, Anaconda, som är då en administratör av de flyktiga anestetika som behandlar patienten. Och vi håller då på, och så har vi då en läkemedelskandidat som heter Isoconda som är just ett sådant läkemedel. Så vi har en ledande position, vi har en ganska unik ställning. Och vi har redan nu initierat en registreringsstudie som ska registrera upp läkemedlet till att det blir då ett godkänt läkemedel. Men trots detta så har vi då ett proof of concept i Tyskland i vår testmarknad där det visar verkligen att efterfrågan finns. Så idag ökar vår försäljning med ungefär 30% per år. Vi har en break-even situation. Och trots det så är vi för sig ganska små blygsamma siffror jämfört med den potentialen som finns på 10-20 miljarder årligen på den här marknaden. Så det är ett kortfattat svar på vad vi gör. Och hur hanterar man egentligen förgasningen och återanvändningen av den här flyktiga anestetikan idag? Och vad är fördelarna med er metod? Flyktiga anestetikum idag används nästan enkom inom operation. För att söva patienten och sätta den i narkos så att du kan operera på patienten utan att de vaknar. Och det gör man med hjälp av en anestesimaskin. Som då, det är en stor maskin, den är dyr att köpa in och kräver expertkompetens av personalen. Våran device som då heter Anaconda är en anestesimaskin i miniatyr kan man säga. Med mer eller mindre samma funktioner. Men du kopplar den på utrustningen till den utrustning som finns på en intensivvårdsavdelning idag. Den gamla anestesimaskinen, den som används på operation, den kommer aldrig vara tillgänglig på en intensivvårdsavdelning. Och det är först nu när våran produkt Anaconda kommer till då, som det öppnar upp den möjligheten att använda den här typen av läkemedel på intensiven. Och det har man inte kunnat tidigare. Så kan man säga att kortfattat och förenklat fungerar det. Och om vi tittar på era 2 produkter, Anaconda och Isoconda, kan du inte berätta vart någonstans i utvecklingsprocessen de finns idag? Anaconda är ju en patenterad device och CE-märkt och godkänd för användning i Europa plus även lite andra marknader runt om i världen. Och den finns ju där och är klar att användas. Isoconda däremot, anledningen till att vi vill registrera den produkten det är ju att de här lokala anestetikerna de är bara godkända för anestesi på operation. Vi vill ju att den ska godkännas för sedering på intensivvården. Och det är därför vi har initierat den här stora registreringsstudien nu i Tyskland på en 20-25 centra. Och vi räknar med att den här produkten kommer bli godkänd i Europa runt 2020. Och förutsatt godkänd registrering är målsättningen att nå en omsättning överstigande 500 miljoner och en EBITDA-marginal om 40% 3 år efter godkännandet. Kan du berätta mer om hur ni resonerat för att komma fram till de här siffrorna? Ja, men idag, som jag nämnde, i Tyskland så har vi ju en försäljning redan idag på Anaconda. De använder den, vi har ungefär 500 kliniker som använder Anaconda idag på intensivvårdsavdelningar i Tyskland. Och man gör det trots att det här är en off-label situation. Vi får inte aktivt marknadsföra den. Men läkaren får ju använda en off-label terapi så länge man gör det under eget medicinskt ansvar. Men det som händer är ju att man oftast använder den på patienter där man inte klarar av någonting annat. Som sista resurs så att säga. Och därför blir ju användningen ganska liten. Men idag så kan vi säga det, utav den potentialen på de här 10-20 miljarderna som är så globalt
och den marknaden som det ser ut så har vi i Tyskland, den försäljning vi har idag, ungefär 3% av potentialen. Och i Europa så är potentialen ungefär 6 miljarder årligen uträknad och baserat på hur många patienter som behandlas och hur många som ventileras och hur många som sederas och hur lång tid de sederas. Så ungefär 6 miljarder i Europa, och vi, med tanke på att vi har redan idag 3% av potentialen i Tyskland, så tycker vi att det är rimligt att vi skulle nå en 8-10% av den europeiska potentialen 3 år efter registrering. Jag skulle säga att det är rimligt och absolut möjligt. Vi har räknat det verkligen utifrån antal patienter och utifrån de lärdomarna vi har dragit i Tyskland då. Och bruttomarginalen har ju ökat från dryga 65% till dryga 71%. Ja. Vad beror det på, och kommer Isoconda höja eller sänka den? Isoconda, man kan väl först säga så här då, att försäljningen, en dygnsbehandling av Anaconda plus Isoconda ligger ungefär på 1000 kronor. Det beror på hur vi ska prissätta Isocondan. Men den stora delen, ungefär 70% som vi förutsätter, kommer ligga på Anaconda och 30% på Isoconda. Bruttomarginalerna, grossmargin på Isoconda kommer vara likvärdig ungefär med Anaconda. Men det är ju fortfarande Anacondan som kommer driva försäljningen och även bruttomarginalen. Och där har vi ju jobbat nu aktivt under årens lopp på att förbättra processer i produktionen, och volymökningarna är ju självklart också en bidragande orsak till att vi förbättrar våra bruttomarginaler. Och vid noteringen satte ni upp ett operativt mål att ha säljorganisationer i 15 EU-länder vid slutet av 2019. Hur kommer det sig att ni satsar så mycket på direktförsäljning och inte går via partners? Ja, alltså det här vi säljer en terapi, en kombination av, det är en helt ny terapi, det är liksom vi ska byta standardbehandling från en intravenös behandling till inhalerbar behandling på en intensivvårdsavdelning. Det kräver commitment, det kräver kunnande. De personalen som vi anställer idag, det är alltså intensivvårdsutbildade sjuksköterskor som hjälper klinikerna, vi utbildar klinikerna och vi hjälper till att initiera behandlingen på plats. Och gå med en distributör som kanske har 10 andra produkter och som inte har den här kunskapen, det är inte lika effektivt. Vi ser tydligt att egen personal är det som gäller för att kunna klara av det här och få bäst utfall. Det är klart att en distributör kan sälja det, men vi tror mycket ändå på egen personal i det här. Sista frågan då, vad är största fokuset för 2018? Ja, vårt fokus nu det är ju att jobba intensivt med den registreringsstudie som pågår så att vi i början av nästa år kan skicka in vår registreringsansökan till tyska myndigheten som är referensland. Samtidigt så att vi kan ha den här registreringen på plats under 2020. Det är huvudfokuset på Europa. Andra fokusen är ju att vi förbereder nu en registreringsplattform och en registreringsstrategi för hur vi ska gå in i USA. Och där kommer vi jobba mycket med en kombinationsregistrering. Men självklart kommer vi nyttja väldigt mycket av den kunskapen och kompetensen och dokumentationen vi bygger upp nu i Europa. Så USA är andra prioritet, och den tredje prioriteten det är ju att fortsätta att öka vår efterfrågan och awareness kring terapin och våra produkter. Så att vi får den här hävstången som behövs när den här registreringen finns på plats. Så att vi verkligen är redo att lansera då. Tack för det, Christer, och lycka till! Tack!